Hallå och välkomna till min helt nya YouTube-kanal. Simon Carrington heter jag och jag är en 20-årig naturfotograf och fågelskådare bosatt här i Kalmar. Jag har varit aktiv under de senaste 5-6 åren, främst med fågelskådning, men nu på sistone har jag blivit mer och mer naturfoto, främst fåglar, och det är det jag brinner för helt enkelt. Så det är det som är tanken med den här kanalen. Ni kommer få hänga med på mina äventyr och resor. Lite hur jag tänker, behind the scenes och ja. Bara se hur skoj man kan ha helt enkelt när man fotar fåglar. Våren är igång för full rulle nu och det finns mycket att testa på så här i en första video. Men jag tänker att vi kör på gråhakedopping och flytgömsle. Det är något jag vill testa väldigt länge. Alltså det finns ju både gråhakedopping, svarthakedopping och smådopping. Det är ju, man skulle vilja testa alla tre, men vi börjar med gråhaken helt enkelt. Det är de södra delarna av kommunen här som gäller. Det finns lite olika dammar att välja på. Här har vi en precis inte E22an. Där då brukar häcka gråhaken, men nej, de har inte kommit hit i år, men fått ett tips några kilometer ditåt om att det ska finnas ett par i en damm. Så vi åker dit och tittar helt enkelt. Står vi här på plats vid Gråkedoppingens damm. Det är ju typ 5-6 april och det haglar alltså. Rätt sjukt ändå. Men Gråkedoppingen verkar inte bry sig. Den ligger där inne i dammen och flyter omkring. Så nu är det väl bara att fråga bonden helt enkelt om vi får lägga ner flytgömset, så är vi fit for fight imorgon. Ja, så jag gick och frågade bonden här och om det var okej att lägga flytgömsel i dammen, och nej, han var inte riktigt glad för den igen. Schysst bonde, men nej, man får respektera privatliv och så inget flytgömsel i den här dammen. Jag får leta vidare helt enkelt och återkomma med projekt gråhake. Här har vi stjärnan i showen. Gråhakedoppingen i sin vackra sommardräkt. Ja, mycket bättre än så här blir det inte. Jag gick in och tittade lite på aptalen och hittade faktiskt en till lokal där det kommit en två par gråhakedopping här i Kalmar och längre söderut. Vatt där tidigare år och det är riktigt fint där, så nu beger jag mig dit och ska reka lite. Så ja, det finns hopp inför morgondagen. Solen håller på att gå ner precis och vi glider in för nästa gråhakelokal. Det är spännande att se vad den har att ge. Det kan ju finnas mycket annat kul att fota från flytgömsel som är. Så då är allt redo här. Micken, gimbal, stativ, kamera. Går vi ut och se om vi kan hitta några fina gråhakedopping här. Det är en härlig kväll. Ja, vilken kväll alltså. Och eftersom de här dammarna ligger mitt ute i skogen så är det ingen bonde man behöver fråga eller så, utan det är bara att tuta och köra. Så nej, det blir en riktig taggad för morgon här. Första jag såg när jag kom hit, det var gråhakedoppingen faktiskt. Det finns tre olika små dammar här och i två av dammarna ligger det varsitt par och i den andra är det en ensam fågel. Så 5x totalt. Och det är ju lovande inför morgondagen. För oavsett vilken damm jag väljer då, så kommer jag förmodligen få någorlunda bra foton på gråhaken. Gråhakedoppingen är ju en flyttfågel i huvudsak som kommit nu precis. Det är ju slutet på mars, början på april de kommer. Och de gillar såna här små dammar in i jordbrukslandskapet.
det gör dem lite annorlunda jämfört med sina släktingar. Det var en riktigt njutbar kväll faktiskt. Utöver gråhakarna här då så har jag även hört spelande skogsduva och rödingetrast. Det talar ju om att det är en fin lokal jag är på. Så det kan ju dyka upp lite annat kul med. I dammarna finns ju sotöns och kanske krickar eller något. Ja, vi får se. Allt spännande med flytgömsle. Knipa så kommer flyga där. Japp. Då ber jag mig hemåt nu efter en fin och händelserik kväll. Så blir det en god natt sömn och sen imorgon, då gäller det. Det vill ni inte missa. Guten Morgen, guten Morgen. Jajamän, nu är klockan alltså 04:45 och det är dags att bege sig mot Gråkdroppingens damm och lägga i flytgömslet. Det är en kylig morgon, det är runt nollan. Så man får klä på sig rejält och sen får vi helt enkelt se hur detta går. Ja, shit alltså, vilken morgon. Ja, det blir precis som jag tänkte mig. Jag gick ner i dammen med flytgömsle som vi ser här. Rätt tidigt, klockan var väl 5:45, kanske en kvart efter gryning. Och sedan blev det helt magiskt där. Gråkdroppingarna simmade runt om mig och verkar rätt obrydda till och från. Ibland reagerar de på gömslet och då gäller det att vara stilla både med kamera och gömsle sen. Så rör man sig vidare lite lugnt och simmar vidare och ja, sjukt. Ja, det blir nog definitivt fler besök här under de kommande veckorna. Jag har lite fler foton jag skulle vilja jobba på, speciellt i motljus där under tiden i morgon. Lite knepigt att få till det med is och så, men jag tror jag kan få till något riktigt bra om jag fortsätter ett tag.